Tjena tjena, välkommen till Fire Mike öppna paket. Ja, kul att du går ut och tittar in här. Ja, vi ser det? Ja, jag gillar det. För att då har jag några rita paketen för. Och här har vi ett litet tunt paket. Som inte har en ingång. Där verkar det vara. Den var gömd i etiketten. Det är därför jag ritar den. Så får vi se. Plocka väck den där etiketten innan. Då ska vi se. Här kommer den. Vad har vi här? En. Två. Och dumt. Då ska vi se. Så jag kan skjuta den på förpackningen. En silverring med en ros uppe på. Och så finns där en. Trodde jag. Kom upp. En liten en. Oh, det är små, små hjärtan på denna. Jag vet inte om man lyckas få fram det i bild överhuvudtaget. Men jag lägger in bild så ni får se. Så. Det var bättre. Då kan ni kolla hur snygga de är. Storlek 5 på dem. Och en storlek 6 ser ut som. Japp. Och de är jättefina. Det är ingen snack om saken. Men ner med dem igen. Sådär. Tack för att ni tittade och ha det riktigt gott. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Tjingeling!